Om vi ska fördjupa oss lite grann i bakgrund och faktaunderlag, del 1 då, så är målgruppen då ansvariga för utveckling av operativa rutiner och ledning. Och ansvariga för utveckling av metoder för räddning vid trafikolycka, brandsläckning samt insatser med farliga ämnen, CBRNE. Övriga behov av fördjupad teknisk kunskap om gasfordon kan ju finnas hos andra aktörer och som bärgning och så vidare, som kanske kan använda den här för att omsätta i sin kontext. Så det är mycket kunskapsunderbyggnad. Den innehåller beskrivning av drivmedelsgaser, deras anpassningar i de olika bränslesystemen, lite grann om tankarna, så deras egenskaper och en del erfarenheter också faktiskt i ettan. Riskerna med gasfordon är ganska utförligt beskrivna på ett annat sätt än vad de är i övrigt i vägledningen. Vi definierar det här med zoner och restriktioner och skyddsutrustning och regelverk lite mer på djupet här än vi gör längre fram. Vi underbygger också lite grann rekommendationer kring indikering av gaser. I och med att vi har väldigt mycket gasläckage, 50%, så blir indikering av de gaserna naturligtvis viktigt då, och vägleda så att det både är säkert och effektivt. Vilka gaser är det då vi har? Ja, som vi hade uppe tidigare, det är ju mycket metan. Sen är ju kärt barn har ju väldigt många namn. Vad är metan då i fordonskretsar? Vad kallar man det för? Det vanligaste är ju CNG. Och det kallas ju också då för fordonsgas, naturgas, biogas, CBG förekommer också. Och då är det compressed biogas, alltså den har, vad ska man säga, icke-fossil bakgrund. Men vad står benämningen, förkortningen CNG för då? Compressed natural gas. Ja, okej. Så det är komprimerad naturgas kan man väl säga. Och det är ju för att visa att den här är tryckkomprimerad utan att kondensera som till exempel då gasol skulle göra. Så det är ingen vätska i det här, utan Nej, det. ingen vätska i den tryckkomprimerade. Men som vi hörde tidigare så kan man ju få vätska av metan. Och vad gör man då? Jo, då kyler man ner den här till sin kokpunkt då. Så att där, det är alltså en djupkyld gas, minus storleksordningen 170 grader liksom i tankarna. Och där är den här då flytande, och den kallas ju då som flytande naturgas eller flytande biogas eller LNG eller LBG. Och det är ju samma sak, det är liquefied biogas eller liquefied natural gas som man har. Man kan säga att man kan inte läcksöka metan med en PID till exempel, utan man måste ha någon form av lite snabbare explosimeter för att kunna fånga de här. En vanlig explosimeter är svårt liksom att läcksöka med. Det är inte lösligt i vatten, men sprutar man vattendimma så minskar man antändligheten hos det här. Metan är inte riktigt lika lättantändligt som vätgas som vi kommer till sen. Den ligger lite grann i samma härad som gasol eller propan-butanblandning. Den går alltså att indikera med explosimeter men inte med PID då. Så är det. Och så kan man ju använda läckspray eller någonting annat för att försöka hitta den också ifall att det bubblar ifrån något rör. Propan-butanblandning är ju egentligen det vi normalt kallar för gasol, som är vana i att använda i grillen och annat. För fordonsdrift så kallas den inte för gasol, utan den kallas för motorgas och är ganska ovanlig i Sverige att kunna tanka. Så det är inte så många ställen man kan tanka den. Den kallas också för LPG, liquefied petroleum gas. Men det är i stort sett produkten gasol vi pratar. Den har en liten lukttillsats så att man känner lukten av den ungefär som man gör med. Men då är man vanligtvis för nära läckaget om man känner den här lukten utan sin skyddsutrustning. Så att det är någonting som vi inte kommer att använda oss för läcksökning inom räddningstjänsten. Ja, den har ett lite snävare brännbarhetsområde, annars är den ganska lik de andra. Den är ju kondenserad då i tankarna, alltså att den är i vätskeform. Och trycken ligger hela tiden under storleksordningen 25 bar i de här vid våra förhållanden. Så att vid 25 bar öppnar en säkerhetsventil och släpper ut tryck, och då sjunker
temperaturen på vätskan och den här stänger. Så att har man den här typen av fordon kan man förvänta sig att en ventil både öppnar och stänger under insats beroende på trycket i tanken. Men du Erik, viktigt att poängtera också att metangas är ju lättare än luft och stiger uppåt. Ja, det har du rätt i. Det hade jag inte med. För det skiljer sig med gasol och den kan ju ansamlas i lågpunkter, den är tyngre än luft. Ja, så är det. Mm. Och nu sa jag gasol. Ja, jag förstår. Det finns en liten passus där med metan för att den är lite lurig när den är kall. Så särskilt för LNG eller man har utsläpp och så vidare, det får ett kraftigt tryckfall så att den, då kan den bete sig lite tungt först och sen få fart uppåt. Så att vi kan inte helt bortse från den effekten vid räddningsinsatsen. Vätgas däremot, den är väldigt mycket lättare än luft. Så den väger bara en tiondel. Så om en kubikmeter vanlig luft väger ett kilo så väger det här bara ett hekto. Så det är väldigt stor skillnad. Så den kommer sticka ganska snabbt upp om den här inte ansamlas i någon tunnel eller annat. Det som är lurigt med den också är det stora explosionsområdet. Och ett område där det är väldigt stor sannolikhet för detonationer. Och det här kommer vi se in i tunnlar. Får vi vätgasutsläpp, vätgasdrivna fordon som går till tryckkällsexplosion i tunnel. Vi får väldiga områden som är farliga kan man säga i de här situationerna. Så inneslut vätgas och du har problem. Även där har vi olika benämningar på vätgas. Ja, det stämmer. Den kallas ju då för vätgas naturligtvis och hydrogen som är det engelska. Men det finns också lite olika förkortningar på den här. Den kallas ju för CGH-700 ibland på mackarna. Och det innebär att det är 700 bars tryck och det är typ personbilar. Det kan också heta CGH-2-350. Och då är det 350 bar också. Det är vanligare för bussar. Tittar man i tanklocket på en vätgasbil så står det CHG, Compressed Hydrogen Gas. Mm. Så att de har inte riktigt harmoniserat sina tankstationer med bedömningarna på tanklocken kan man säga. En annan grej som kan vara bra att tänka på med vätgas är att framförallt när det är ljust ute dagtid så ser man inte flamman från de här tryckutjämningsanordningarna. Utan fram med värmekameran och du kommer se en helt annan värmesiluett än du ser med blotta ögat. Ska vi titta lite mer på ventiler och tryckutjämningsanordningar? Ja, tryckutjämningsanordningar har vi pratat om en hel del. Om vi tittar vad som händer först inne i tanken. Det är att det första som möter tanken när gasen ska försöka strömma ut är en rörbrottsventil eller en flödesbegränsningsventil som den kallas då enligt den korrekta vokabulären. Den vaktar så att det finns ett mottryck, annars så stryper den flödet till ett minimum. Och det här har vi sett vid flera händelser när vi har skadat systemet så har vi ett svagt pysande under kanske 24 timmar eller någonting sånt. Och då är det så att ventiler är öppna. Men ett flöde går genom tryck via de här flödesbegränsningsventilen och reduceras. Så här kan vi se att det kan ta väldigt lång tid att bli av med läckage med hjälp av den där. Nästa grej som händer är att det finns en manuell stängventil. Stänger man den, ja då återställer man den här flödesvakten eller vad man ska kalla den för. Sen kommer en magnetventil som normalt är stängd om man inte har tändningen på. Så gör man fordonet strömlöst eller stänger av tändningen, då stänger den ventilen. Och den ventilen vi pratade om tidigare, den öppnar ungefär som en backventil när man tankar och sen stänger den. Så där behöver den ingen, vad ska man säga, ström för att öppna sig. Mm. Den öppnas med ström då ifrån tändningen. Sen går det här ut till en regulator som ger den. Oavsett vilket tryck det är i alla tankarna som är sammankopplade så blir det ett tryck in till motorn som är samma hela tiden. Här finns också en tryckutjämningsanordning som heter smältsäkring på bilden. Och den aktiverar ju vid 110 graders temperatur. Till skillnad mot en tryckutjämningsanordning på en LPG eller en gasolflaska.
den öppnar på. Och när den smältsäkringen här då, eller tryckutjämningsanordningen, den aktiveras, då tömmer den hela flaskan. Det går inte att stänga det flödet då. Den tömmer i alla fall den flaskan som den är ansluten till någon form av ställtryck. I många fall, i alla fall på bussarna, så är det en öppen förbindelse efter att den har aktiverats och den går till atmosfärstryck. Vi har sett på en del sopbilar i alla fall att den här kan stänga sig när trycket går ner, vilket gör att vi inte på samma sätt lätt kan undersöka om den är aktiverad. Mm. Vi har ju pratat tidigare om det här med att flaskan är sammankopplad eller inte. De är ju såklart sammankopplade när fordonet kör. Mm. Ja. Vi förbrukar lika mycket gas från alla. Men den här magnetventilen, om man kommer fram på en händelse och frågar vad är nödavstängningsventilen? Ja, de är ju som regel alltid stängda redan, antingen om det har blivit ett fel och fordonet har varit med om trafikolycka eller om chauffören har stängt av tändningen. I alla de fall när ström försvinner eller vi skulle ta bort ett batteri eller så, så stänger den här magnetventilen och då är de ju inte sammankopplade längre. Jag tror vi har en bild som förklarar uppbyggnaden. Ja, det är aldrig fel att göra strömlöst vid de här läckagetillfällena. Men se till att du har en explosimeter framme så du mäter att du inte bryter en krets när du bryter. För det kan ju också vara att du får en explosion i kupén. Yes! Här på den här bilden så kan vi lite mer schematiskt se hur den här sammankopplingen ser ut. Vi har en påfyllning av gas där det sitter en backventil som gör att gas inte pyser ut när man kopplar loss fyllningsdispensen där. Sen har vi ventilhusarna med sina flödesbegränsningsventiler, sina magnetventiler och stängventiler och sånt. Det kan finnas en extra tryckutjämningsanordning i andra gaven på tanken än själva ventilhuset i övrigt. Det kan vara bra så den ser lite annorlunda ut. I övrigt så är de här sammankopplade som sagt så fort att man startar tändningen så öppnar alla de här magnetventilerna om de funkar och släpper ut gas och stänger man så återställs de här. Det är upp till 200 bar i den här högtrycksledningen och där är en regulator att reducera nedtrycket till motorn. Men om vi nu tänker oss att vi då har en brand här som får en tryckutjämningsanordning och öppna här och släppa ut gasen där. Mm. Den tömmer inte hela systemet då? Nej, den tömmer ju bara den tanken, i och med att magnetventilerna normalt är stängda. Man kan ju tänka sig att ett fordon har tändningen påslagen när ni kommer fram. Då skulle ni kunna hamna i en sån situation att magnetventilerna är öppna och att den tryckutjämningsanordningen tömmer alla tankar. Men det är väldigt osannolikt och ingenting som ni ska räkna med. Så egentligen behöver man alltså räkna antalet jetflammor som man ser här då och det bör stämma överens med antalet tankar. Ja, och sen kan det vara så att varje tank har två tryckutjämningsanordningar och då kan det bli dubbelt så många jetflammor som det är. Så det är inte tillräckligt säker lösning heller att räkna antalet jetflammor? Nej, men det kan ju i alla fall indikationer åt rätt håll. Om vi i alla fall vet i storleksordningarna att alla på en sida har löst, då är det jättebra info. Och det kan man ju sedan använda för att man ska våga skicka fram någon för att göra en mer noggrann undersökning. Mm. Yes. LNG-system då? Ja, de har en liten manometer som är bra att känna till kan man säga. Och den ska man titta på och är det så att trycket är under 16 bar, ja då är det väldigt liten risk att du får ett gasutsläpp. Men ligger man väldigt nära 15,8-16 bar, då finns det en risk att det blir ett utsläpp från en liten stigarledning eller en liten tryckutjämningsanordningsledning som går uppåt där. Så där kan man få ett gasutsläpp och den har lite hål lite varstans så att den är lite lurig. Så titta på den manometern. Har man skador på tanken och får ännu, och den här inte räcker till, då finns det ytterligare en precis vid tanken som öppnar vid 24 bar. Så att de här systemen har alltid lägre tryck än 24 bar kan man säga. Så det lägre tryck, de är väldigt solida ståltankar med vakuumisolering som gör att en brand är väldigt sällan ett problem för en LNG-tank om den inte allvarligt skadar den här LNG-tanken.
Ska vi ta det sista gaslaget kanske? Ska vi en del kring LG där bara. Det spelar ju roll ifall ett fordon står upp eller ligger på sidan eller upp och ner också. Så är det. För vi har ju inte behandlat riskerna med den här väldigt kalla vätskan. Nej. Och det är ju för att när fordon står upp så är det, läckaget kommer i gas i form av metan. Så är det. Medan som den ligger ner så kan ju faktiskt de här tryckutjämningsanordningarna och utloppen släppa ut vätskefas, och det har vi svårt att skydda oss mot. Det är ju så att de avstånd som vi har nu i förbjudet område där, vad ska jag säga, vår skyddsutrustning inte ger tillräckligt skydd, då har vi tagit höjd för att fordonet ligger ner. Det är alltså så få antal meter som det handlar om från det ena eller andra fallet, så att vi har tagit till för, med säkerhetsmarginal för att kunna hantera även ett fordon som är upp och ner eller på sidan. Ja. Men det är bra att du nämner det. När vi går på ett vätgassystem då är det lite annorlunda vad det är för typ av, vad ska man säga, drivlina på den. Då är det en bränslecell som gör om gasen till el. Och sen elmotorer då som driver fordonet. Och lätta lastbilar och personbilar har vanligen i alla fall 700 bar. Jag känner inte till någon annan. Och bussar, de som tidigare varit i trafik har i alla fall varit 350 bar. Men där började det kunna bli möjligt att ha 700 bar på dem också. Och det ger ju dubbelt så lång aktionsradie. Så det borde vara någonting som kommer framöver. Men titta gärna vad ni har i er kommun eller i ert insatsområde. Vi har pratat om de här tryckutjämningsanordningarna. Det är samma sak här. Vanligtvis är de här riktade neråt då, rakt neråt när det gäller personbilar, eller snett bakåt kan förekomma. De kan också vara riktade uppåt, men det är ju då bussar och liknande, eller utåt sidorna, ungefär som de andra bussarna vi har sett här tidigare på bilder. Man får inte ha en flamma som går framåt i fordonets längdriktning eller horisontellt bakåt. Så det måste vara någon form av tiltning i förhållande till horisontalplanet när det är bakåt. Sen en annan bra sak att känna till, att får vi en gaslarmsaktivering här så stänger magnetventilen på samma sätt som man gör när man stänger av strömmen. Så det är liksom en skillnad på vätgassystemen. Så det är högre tryck, starkare tankar, men händer det saker med underbumpning och så vidare så kan vi inte utesluta att vi får risker som liknar CNG, fast med högre verkan och högre tryckproblem och större problem med gasförbränningen. Ja, nästa del i det här då, zonbeskrivning och skyddsutrustning. Vi har ju använt ett antal termer i den här vägledningen som ni säkert känner igen från annan vägledning när vi vägleder om säkerhet i vägtrafikmiljö till exempel. Mm. Då har vi ju pratat om det här med ett förbjudet område, och det är ett område där vi förväntar oss att det inte finns någon skyddsutrustning som kan ge tillräckligt skydd för personalen. Och då har vi en restriktion istället som säger att gå inte närmare än det här avståndet, det här är förbjudet område. Och här har vi försökt att hålla de här områdena så små som det behövs. Och hittar vi någon vinkel som vi kan tycka är rimlig att man ska kunna använda sig av, så har vi försökt få med den. Här finns det alltså allvarliga hot för liv och hälsa även om man har skyddsutrustning och man beträder de här områdena. Naturligtvis kan man göra insatser i de här områdena också, men då är det ju obemannad teknik i regel. Om man får titta på om det finns en risk att de här tänder, så skickar man in en UAS här. Och det finns en explosiv atmosfär, så är det stor risk att den tänder också då. Mm. Man kan också tänka sig att använda robotar och annat för åtgärder här. Sen är det ju sådana här saker, om man använder en robot för att öppna någonting och släppa ut gas, så kan man ju räkna ut ganska lätt att den här roboten kommer att hamna i gas då, när den befinner sig framme i det förbjudna området. Så att det här är lite besvärligt, och vi har inte så mycket teknik som funkar just att använda för att släppa ut gas just nu. Hetzon då? Här kan man ju ändå överleva med sin skyddsutrustning om någonting skulle hända. Här finns det ju fortfarande allvarliga risker för liv och hälsa. Man bör ju inte vistas här mer än nödvändigt för att kunna lösa sin uppgift. Och då är det ju få personer och kort tid som är inriktningen.
Man behöver särskild utrustning som finns då i vägledningen som man behöver tänka på. Det är ju branddräkt och det är tryckluftsapparat och det är hörselkåpor med medhörning och högsta skyddsklassen, alltså klass H där för de här kåporna. Och de här kåporna måste ju då kopplas så att man har ett samband som fungerar. Och sen är det ju frågor, ska det här vara EX eller inte EX och så vidare när man skaffar grejer. Så det är lite svårt liksom området. Men vi kan ju se att vi kommer ju 100-200 meter närmare i alla fall. Ifall att vi har den här typen av skydd för oss. Om vi inte ska räkna med skador på hörsel. Brandhandskar, inga konstigheter. Ibland så kanske man behöver göra uppgifter som man behöver skydd mot blodsmitta och annat. Explosimetrar, lite granatexklassningar på sånt har vi med i vägledningen. Och det är ju som vanligt med belysning och annat. Man får ta en tanke, är den här EX-klassad eller inte? Går den att använda på ett säkert sätt? Ja, och som vanligt då, så när vi beskriver hetzon så är det de här röda zonerna som har den här färgen i vår vägledning. Och sen är det gul zon för varm. Så varm zon, gult i våra ritningar. Och där har vi då också risker. Här är det ju främst när vi har de riskerna för tryckkärlsexplosion. Och då är det ju ljudtryck och splitter som är det som begränsar här. Så att skador på tinnitus och så vidare, det kan man få även om man befinner sig i gul zon. Och det har vi tecken på från olyckor. Samma sak här. Här kan vi ha brandskyddsdräkt och så vidare. Hjälm naturligtvis. Men i övrigt så är det ju inte riktigt samma krav då på hörselskydden här. För att här kan man tänka sig att man använder öronproppar. Man kan jobba med den normala klassen liksom på hörselskydden. Om man nu har dåligt med dem i den högre klassen så skulle man kunna tänka sig att använda sådana här. Så medhörningsproblematiken kanske inte är riktigt lika viktig här i och med att man inte riskerar att hamna i en jetflamma eller så. Skyddsglasögon naturligtvis ifall att det kommer grus och annat flygande från en tryckkärlsexplosion eller glasplitter och sånt. Lite varselkläder och sånt